Aldrig har jag känt så många tårar. Aldrig har jag hört min röst brista och dåna. Aldrig haft så ont, kära du. Aldrig har längtat så som nu. Tänker så oerhört mycket på dig. På din doft som luktar som Timotej. På dina ögon och läppar. På dina vackra ord och tankar. På din kropp och ditt bröst. På din fina röst. Vi träffas för att älska ibland. En liten stund då jag håller din hand. En liten stund då en liten bit av dig tillhör bara mig. Detta är något jag borde låta bli. För egentligen vill jag att jag bara ska vara vi. Det gör ont att jag inte vet känslorna dina. Men ondare gör att du inte vet mina. Och jag kan aldrig berätta. För det är för mitt eget bästa. Men för en dag som går blir längtan starkare. Jag känner mig som en jävla knarkare. Länge hållit inne i denna smärta. Och nu brast det mitt hjärta. Aldrig har tårarna fallit så. Aldrig har skrikit så. Aldrig haft så ont, kära du. Aldrig har längtat mer än nu. Min kärlek blir till ingen nytta. Och det som gör mest ont är att jag aldrig kommer få veta.